Har du vet vad det är för dag idag då, lillbrorsan? Är det min namnsdag? Nej, men ärt gärna. Den är på sommaren. Är det min födelsedag? Men gud, för ett annat bild. Det är bättre än så. Det är den 25:e vi har fått avkassan. Ja, jag tänkte vi skulle unna oss och åka ner på grillen. Yes! Fan, jag ska en parisare med extra senap. Fy fan vad gott. Jävlar, kolla Leif. Ny tjej. Satan, vilken snygg kex. Jaha, hej. Tja. Hörde att du har en revisoradvokat. Ja, kan man väl säga. Coolt. Ja, vem är du då? Man känner inte igen ansiktet ditt här i byn. Nej, jag är från Stockholm. Jag håller på att flytta upp hit till Sörbäcken. Sörbäcken? Mm. Det var som fan. Ja. Leif Öhman. Vad är det nu den här jävla kommunen vill ha hjälp med? Ja, nu har det farit in en stor björnjävel på dagis igen här. Va? En björn på dagis här? Ja, det är total kaos. De springer runt barna och fröknarna och har gömt sin lekstuga och är fullständigt nedstressade och livrädda. Vi tänkte kolla om du kan komma upp och hjälpa till. Ja, nu har inte jag några gevär med mig här idag. Så. Ja, men vi tänkte kolla om du kan göra som du gjorde förra gången och strypa hjärnan. Hej då. Ja, jag får väl ta Ferrarin och åka ner och kolla på spektaklet. Hon ska flytta till Sörbäcken. Va? Det var som satan. Vi får åka och kolla vilken kåk det är. Kom.